Nu har jag tänkt att visa hur man sätter på två löpare på samma dragkedja. Och då är det alltså använt en dragkedja i metervara. Det passar inte att ha till en jacka, för då behöver man delbar dragkedja. Utan det här är ju mer tänkt till en väska, en necessär eller liknande. När det är lite smidigt att kunna ha en löpare från var sida. Nu har jag valt att jag ska göra en mixad dragkedja. Om man vill sätta ihop två delar så här från två olika, är det väldigt viktigt att de har samma tandning, de här två. Så att de inte går skevt ihop. Lättaste sättet att kolla om det är samma, tycker jag, är att kolla om löparna är identiska. Då ska vi se. Och här är löparna identiska till de här. Och jag har testat de här funkar tillsammans. Det första jag gör det är att bestämma hur lång dragkedjan ska vara. Och så klippar jag den exakt lika lång i båda ändarna. Ska vi se. Ska vara rak och slätt, snygg här. Och så ska de då vara exakt lika långa. Och det är jätteviktigt. Sen tar jag den ena och klipper bort ungefär 1 cm i båda ändarna. Och jag tar bara precis plasten, ingenting annat. Sådär. Sen i detta fallet vill jag ha 2 silverfärgade. Löpare, för jag vill ha dem likadana. Den jag inte har klippt, trä på den sidan där det är 2 ingångar. Trä på den ena, och då är det väldigt viktigt att jag har den tjocka delen på dragkedjan uppåt. Jag sätter på ungefär 1 cm, jag ska sticka ut en liten del utanför här. Där. I det andra hålet trä på den andra sidan. Och som ni ser är de inte lika nu när jag lägger dem ihop. Och det måste de vara. Och det är ännu viktigare när man ska sätta 2 löpare på än när man ska ha 1 löpare. Att de är precis. Så jag drar upp lite till. Parera. Och se till att de blir exakt. Tar ett stadigt tag där uppe, vi sätter på den igen. Ett stadigt tag här och drar på dragkedjan. Vi provar igen. Sådär. Går jag till andra sidan. Fortfarande den tjocka delen uppåt på dragkedjan. Och gör på samma sätt här. På den hela först. Och sedan den som är lite avklippt. Och dra på. Ska vi se. Så den är lika. Nu har jag då en hel dragkedja. Med 2 löpare på. Skulle det vara att inte man gör dem lika i ändarna här. Då kommer den att bli alldeles böjd. Det syns jättetydligt. Och då blir den inte så snyggt på en necessär eller väska eller vad man vill ha någonstans. Mm.